there. Hello there, och välkomna till en ny video här på min kanal. Ni kanske ser att vi är inne på en mäss idag. Jag tänkte köra faktiskt två spel, tror jag. Nej, vi kör nog bara ett spel. Livestreaming kommer komma imorgon. Men som jag tänkte göra idag kommer komma imorgon klockan 2. Men vi tänkte köra Kirby's Adventure idag. Nu så, ja, vi sätter igång. Det här är ett rätt så gammalt spel, men det är skitkul. Ja, det här är jag alltså. Jag kan flyga och skjuta grejer. Jag kan äta och jag kan hoppa. Så vi går in på första banan. Jag äter upp fiender med B och hoppar på, trycker uppåt för att flyga och så skjuter jag med B. Men för att skjuta måste jag ha ätit något först. Där det står Kirby sen i mina liv. Så ja, om ni tycker om den här videon så får ni gärna tumma upp. Och när ni har om ni tycker den var bra så kommer jag säkert fortsätta med det. Just det, om man har ätit något och trycker ner så kan man ibland få specialgrejer. Spark. Ba-ba-ba. Ba-ba-ba. Och ja, ni ser curve där nere, alltså bredvid där står normal, där står 03. Där nere ser ni mina liv. Och just det, man kan ducka också. Jag tyckte det var snyggt, han gliade. Ja, det här spelet kanske ni fattar finns till NES. Och om ni undrar vad det skulle bli för livestream idag så hade jag tänkt Mario. Alltså trean. Ja. Men det fick bli imorgon istället. Men imorgon klockan 12 ska jag även göra livestream på Mega Man 2. Så ja. Just det här är en specialbana som man ska försöka få. Ja, man kan få extra liv bara. Just. Så jag ska plocka upp de här. Ja, det kanske är jättejobbig musik. Men jag kan inte klippa bort det. Och så fick vi upp den. Nice. Vi fick upp den stora. Ja. Jag får upp den stora igen. Men ja, ni får gärna skriva något spel på ett NES Classic Me. Ni som som ni vet finns och som ni tycker är roligt. Så kanske jag kan spela dem. Men just nu så har jag inte gjort så många videor, så det får inte få ha för höga för att jag ska göra något avsnitt med dem. Och här, vi kunde inte skjuta ihjäl dig. Kan jag skjuta ihjäl dig? Ja, det gick.
Ah, Star Warp. De tycker vi om. Och om ni undrar vad Star Warp gör, så kan man flytta sig med det. Jag kanske någon gång kommer speedrunna något spel. Jag tycker inte om de här bossarna. De är svåra att döda och de är dryga. Men imorgon med Bitti kommer jag också göra Ninja Guard Gaiden video. Och ja, det spelet är faktiskt rätt svårt. Precis som det här. Men ja. Ni får gärna säga om det finns något spel som, ja, ni skulle vilja att jag kör. Jag kommer nog inte köra mobilspel. Det kanske. På fall sig. Men inte än så länge. Och där klarade vi banan. Pusha. Ja. Jag tror att det här kommer att bli den sista banan för den här videon. Men ja. Ni får, ja, gärna lämna kommentarer om ni tycker den är bra och tumme upp om ni vill ha mer. Kan jag få? Nej, jag fick inte Warpstar. Nothing. Får jag skjuta dig och skjuta er? Ja, vi tar och kör den här också. Och sen tar vi och avslutar. Vi tar och äter dig. För vi sår. Ja, nu kommer vi slå med svärdet. Men vi får ta och börja här i nästa avsnitt. Men tack för att ni kollade. Och ni får jättegärna tumma upp vid. Om ni vill se mer, så hej då!